Då ska vi se, då ska jag försöka rita ut alla strukturisomererna till halotan. Vi kan ju börja med att skriva ut halotan här. Vi har etan, så vi har alltså två stycken kol så här. Och så sen så får vi numrera de här. Vi kan numrera från vänster till, eller höger till vänster, 1, 2. Och så sen så sätter vi ut då ett antal fluor. 1, 1, 1. Fluor, fluor, fluor. 2 klor. Cl. Och så sen så har jag 2 brom. Så vi ska ha ett Br där också. Och så sen så får vi smeta på ett väte. Sådär. Så här har vi 2 bromo, 1-1-1 trifluoro, 2 kloroetan. Sådär. Okej, då kör vi. Vi kan byta plats då. Säg att vi flyttar över en fluor hit bort och så sen så stoppar vi vätet där. Så det här, jag skriver inte namnet utan det här är halotan. Jag låter den vara sådär. Sen så skriver vi CC, F, F. Och här skulle vi då ha ett väte. Där hade vi ett brom. Där hade jag ett klor. Och här hade jag ett fluor. Sådär. Okej, vad har vi för namn på den här då? Ja, om vi låter det här då vara kol nummer 1 och det där kol nummer 2, så får vi då 2 stycken fluor på kol 1, ett fluor på kol 2. Vi får ett brom på kol 2, ett klor på kol 2 och så sen har vi vätet på kol 1. Så då får vi sätta de här i bokstavsordning. Brom kommer först, så vi har här då 2 bromo. Och så sen har vi fluor. Då har vi 1,1,2 på den. 1,1,2. Trifluoro. Sådär. Och så sen så har vi klor på kol nummer 2. Så vi har 2 kloroetan. Sådär. Då har vi fixat den. Då ska vi ta och klura på nästa. Då kan vi byta plats på ett fluor och en brom. Så då ser det ut så här. Vi kan ta C, C och så sen får vi H där. Och så sen så får vi fluor här och sen har vi klor där. Och så sen hade vi fluor, vi hade brom, vi hade fluor, sådär. Och så numrerar vi på samma sätt, sådär. Och vad får vi då för någonting? Jo, då har vi brom på kol 1, så att då har vi 1 bromo. 1 bromo. Sådär. Med Br ska det stå där naturligtvis. Och så sen har vi 1, 1, 2. 1, 1, 2. Trifluoro. Fluoro. Och så sen så fortsätter jag med, vad heter nu, kloret på kol nummer 2. Så då blir det 2 kloroetan. Så där, nu får vi ta och försöka boxa in de här så att vi inte blandar ihop dem. Oj. Så där. Och så sen får vi gå vidare till nästa. Ser ni vad som blir kvar? Vi börjar här då med 2 kol. Kol, kol. Och så sen så ritar jag de här. Och så sen får vi börja fundera här då. Om vi tittar här. Här har jag haft 3 fluor.
Här har jag haft två fluor och ett väte. Och nu har jag haft två fluor och ett brom. Så att det skulle vara trevligt att ha två stycken fluor och ett klor här. Så det alternativet har vi inte haft, eller hur? Två stycken fluor och så sen ett klor här. Så vi skriver fluor, klor och så sen har vi fluor igen. Och så tar vi brom tillbaks där. Och vad har vi här då? Jo, då har vi fluor där och så sen har vi väte där. Och så sen får vi numrera. Jag numrerar som nummer 1 där och nummer 2 där. Så då får vi följande. Vi har brom på kol nummer 2. Så jag får 2. Tar och tar samma penna. Jag har 2 bromo. Sådär. Och så sen har vi 1, 1, 2. 1, 1, 2. 3 fluoro. Sådär. 3 fluoro, 1, 1, 2. Och så sen har vi klor på kol 1. Så vi har alltså 1 kloro. Vi ska ha ett spindelsträck där mellan 1 kloro. Och så sen så hade vi 1 kloroetan. Så där har vi alla de här. Och jag tror inte att det går att hitta någon femte, utan 4 stycken strukturisomerer är vad som finns. Och de ser ut så där och har de här namnen då. Så.